Så ge er iväg, här iväg. Men det... Jaså? Det var ju inget flygande... Jaså? Jag bryr mig inte om vad ni är. Jaså? Härifrån. This life turned out nothing like I planned. One up, by now I should have had some land, some money in my hand, round about 50 grand, but I got nothing. I run rhymes on the bus, I keep suffering. Fuck the lines of the dust, you keep sniffing. That shit is for the punkers, this shit is for my bros, my people in the front row. Hur man får 435 sockerbetor att växa igår. Ja. Man blandar milligram och kvickproblem och syra. Jag vill ha körm. Mamma! Ja, vad är det? Var här och retades med mig. Ja. Ja. Tänk, jag kära någon. Jag trivs bäst i öppna landskap. I get to know your name.